Goddag. Ni inte känner mig, men jag kan ändå prata med er, ja? Jag inte prata länge. Jag var en liten zigenare pojke som bor hemma på vagnen hos pappa och mamma och gamla mormor. Min mormor så stor, hon aldrig kunnat gå på en förbjuden film. Vi var 23 barn i vår familj, alla zigenare. Medan min syster givade bröstet till sin lilla flicka, min mormor givade bröstet andra innan på vagnen till min lilla moster 6 veckor gammal. Vi bara blev flera och flera. Släppa in 2 zigenare i vagn på kvällen och det var 3 på morgonen. Alla 3 zigenare. Staden blev storare och storare, men aldrig någon plats för zigenare. Om vi hittar bra plats, där alltid kommer landsfiskal och polis och säger bara packa ihop! Bara packa ihop och traga vidare! Bara borta nästa morgon med vagnar och allt. Pappa och mamma och gamla mormor. Till dåliga plats. Till leriga åker där vagnar sjunker ner och vi frisar hela natten. Och inget hemligt hus. Andra kunna dra i snöret, en liten zigenarpojke inte kunna göra någonting. Så en liten zigenarpojke inte kunna göra någonting. Och för allt detta staten tillsätta zigenarkurator. Som har bra pengar, bra våning. Bara sitta och lösa våra problem. Som vara 5000 år gamla. Varför aldrig någonsin en liten zigenarpojke bliva zigenarkurator? Tidningarna skriver långa spalter om alla där står i bostadskö för att få våning. En zigenare inte haft någon våning på flera tusen år. Om en liten zigenarpojke ställer sig i bostadskö, han aldrig kommer fram. Om inte annat kommer några jävla tattare och ställa sig framför. Tidningarna har också skrivit att en liten zigenarpojke ska gå i skola, lära sig läsa, skriva, räkna pengar. Men hur ska en liten zigenarpojke kunna gå i folkskola om där hela tiden kommer landsfiskal och polis och säger bara packa ihop! Bara packa ihop och draga vidare, var borta nästa morgon med vagnar och allt. Pappa och mamma och gamla mormor. Tror de kanske att en liten zigenarpojke ska gå i internatskola? Ja, min pappa och mamma och mormor anmälde sig till Lundsberg. Samma år som prins Bertil kom in där. Ja, men det har aldrig kommit in. Och ändå min pappa flyttar mera än någon diplomat. Om jag kommit in där jag kanske kunde gå kvar än idag. Eller blivit hovmarskalk, man aldrig kunnat veta så noga. Alla säger zigenare vara besvärliga. Besvärliga. Om vi så lever flera tusen år, vi aldrig blir så tyffa som spilta gäng på Styrmansgatan. Inte en enda stilett i hela familjen Taikon, och vi är ändå bara 125 stycken. Alla zigenare. Kanske vi blivit 126 sedan jag gick hemifrån. Jag inte vet så noga. Det var flera timmar sedan. Och nu var blivit av alla kopparkastruller. För min mamma och mormor kunde gå huset och fråga om det finns kopparkastrull att förtena. Och sedan min pappa förtena kopparkastrull och tjäna pengar till raggarbil för 50 kronor. Men idag där inte finns en enda kopparkastrull, alla svarar vi var tryckkokare. Ingenting att förtena. Så ingen raggarbil, inga flickor, inga pengar, inga brännvin, bara förbannade tryckkokare. Och det var så synd om mamma och mormor, så jag kunde gråta tårar när jag tänkte. För min mamma och mormor kunde gå gatan och spå handen och tjäna många pengar. Du vet hur det går till när mamma kommer till och säger jag spå dig. Du ligger slant i handen. Nej, du ligger storare slant. Storare, pappersland. Ja, min mamma alltid spår bättre med pappersland, ja. Pappersland betyder lycka, mm? Sedan min mamma går en port och spår för 10 kronor, medan min mormor går en port och spår för 5 kronor. Ja, min mormor bara så stor kan bara spå för 5 kronor. Sedan min mamma säger, du får hjärtevän, du blir lycklig, du kommer lång resa Amerika, mörka vän ligger efter dig, får jag en slant till, jag spår mera. En gång min mormor spår Ingrid Bergman på Djurgårdsmässan. Min mormor spår båda händerna Ingrid Bergman. En hand inte räcka till för så många lyckas. Men nu är det slut alltsammans. Det är slut alltsammans och ingen kommer mamma och mormor och spå handen. Alla köper veckorevy och bildjournal och går ut runt. Spå hela svenska folk och tagar bröd ut ur munnen på pappa och mamma och gamla mormor. Ja. Och varje dag,
varje dag Aftonblad skriva. Du var född den 29 april till 5 maj. Din lyckosten var turmalin, smaragd, turkos. Du blev lycklig. Aftonblad spå för 30 öre. Ja, men detta var illojal konkurrens. Men så det blir därefter, det blir därefter. Alla gör dåliga affärer, ingen kommer långresa Amerika. Inga mörka vänner ligger efter dig. Din olycksten var en djursten och gallsten. Och alla läser Expressen och bliva med baren. Men om också alla tagit bröd ut ur munnen på liten sigenarpojke, jag var så glad och lycklig ändå. Jag var kung i mitt eget rike. Jag så ofta sitta vagnen i solen och lyssna trasten och ha så skön, så skön. Och ingen bestämmer över mig. Ingen. Mer än landsfiskal och polisen. Jag var så lycklig därför att alla flickor ligger efter mig. Av dem är ingen sigenare.